Jag är den 5 juli och det är torsdag och klockan är 10:45 och jag tänkte starta upp vloggen här. Jag vaknade klockan 8 och jag äter frukost, jag tar det lugnt, jag kollar på YouTube. Ja, och bara tagit det chill. Ja, men ni får jättegärna följa med idag. Sitta och titta på Sandra Lindahl. Så det ska jag fortsätta göra nu ett litet tag och sen så får vi se vad som händer sen. Det ska vara fint väder idag men jag har inga planer så att vi får se om det blir att sätta sig i parken eller sitta på balkongen lite. Vi får se vad som händer. Nu är klockan 10:20 och jag ska gå och hämta ett paket. Så jag tänkte bara visa min outfit. Jag har på mig Caps Road Stadium. Så har jag en topp ifrån Big Mac. Min magväska ifrån Junkyard, Adidas. Och ett par leggings ifrån Big Mac. Jag ska gå ut i det här fina vädret och hämta ett paket. Jag pratar lite tyst för att Karma ligger och sover. Så det är därför. Men nu går vi. Nu är jag hemma och jag är helt genomsvettig. Men jag klagar inte. Jag filmade inget när jag var ute för att jag pratade med Ami i telefonen. Så, men nu är jag tillbaka. Och jag är jäkligt hungrig, Karvan har vaknat. Så vi ska väl äta någonting. Ja, det ska vi. Bra. Så, vi ska väl ta och käka något och sen så blir det väl. Jag vet inte vad jag ska göra idag. Oj. Jag har torka på idéer. Och jag är rastlös. Men samtidigt stressad. Alltså det är en hel... Det är en hel vetenskap i mitt huvud just nu. Blir det nudlar? Hej Sid! Hej Sid! Hallå! Hallå! Hej Sori! Hej Sori! Jag är på kamera. Hej Gugi! Är du också här på besök hemma hos oss? Och ta bort mina akrylnaglar. Så här har jag använt en sån här sax och bara klippt längs med nageln. Så här såg de ut före och under the process. Då klipper jag bara så här. Oj, där flög den iväg. Och så gör jag så på alla naglar. Och sen när jag ska ta bort dem här så kommer jag bara göra typ så här och försöka få bort dem. Har jag, som ni ser, klippt naglarna. Sen har jag tagit bort de här pärlorna som satt här. Eller kristallerna. Nu ska jag gå in med en fil och fila uppe på och liksom på längden lite. För att få bort gelén som är över. För hon har lagt ett lager gelé över. Sån här gel-lack. Så att jag ska göra det och sen så återkommer jag med vidare instruktioner. Filat bort här uppe på så att det är typ bara akryl kvar. Jag ska gå in med aceton. Halv sån här bomullsrondell. Hälla på aceton. Lägga på den på nageln så här. Och ta folie runt. Så att den håller sig på plats. Så låter jag det verka ett tag. Kanske typ en 15 minuter eller någonting. Så jag så på alla mina naglar. Och när jag har haft det i 10 minuter och jag ska börja ta bort det, då gör jag bara så här. Jag brukar försöka smusha runt lite och försöka dra av lite
med det. Nu ser ni att det är lite mer uppluckrat. Alltså man har typ mjukat upp det. Då brukar jag ta en sån här orange pinne och göra så här för att försöka få bort. Ser ni att det går bort? Så ska jag göra på alla naglar. Sen när jag har gjort det, då kommer jag sätta på ett till lager om det behövs. Med sån här acetongrejs. Och låta sitta. Så det är så man gör när man tar bort akrylnaglarna. Så jag ska bara fortsätta med det här. Så återkommer jag när jag är klar med det. Typ tagit bort det mesta. Alltså det är en del kvar. Men jag kommer låta det här vara och bara sätta på lite nagelolja och låta fingrarna vila. För att det är ganska irriterande för både naglarna och nagelbanden och huden. Så jag kommer bara lägga på lite nagelolja och låta den vara så här ett tag. Och sen kanske måla ett lack eller någonting. Och låta det här försvinna av sig själv. Eller så går jag på med mer, vi får se. Men nu ska jag ta på lite vanlig nagelolja bara. Och jag har tagit det lugnt, jag har redigerat lite, jag har städat lite i lägenheten och jag har fixat mina naglar. Som jag visade er så har jag tagit bort det mesta av akrylen, men jag låter en del vara kvar. Sen så ska jag måla dem med bara ett beige lack och så får resten liksom åka av, för jag orkar inte slita på min hud och mina naglar. Men nu så tänkte jag faktiskt visa lite kläder ifrån Chiquelle. För att den här delen av videon är i samarbete med Chiquelle. Så jag ska visa lite olika plagg som jag har fått hem. Det är sammanlagt 4 plagg. Men ja, så jag har fått hem 4 plagg. Och jag kommer visa hur jag stylar dem också. Så att jag kommer visa upp plaggen. Men jag kommer även visa en hel outfit. Så att ni kan få lite inspiration. Hur ni skulle kunna styla dem. Hallå, jag tänkte bara flika in här. För jag glömde säga det i videon. Att jag har även en rabattkod till er. Rabattkoden är Hilda med stora bokstäver. 1507. Så Hilda 1507 och den ger då 15% rabatt på Chiquelles hemsida. Den gäller allt förutom Rea Beauty och Home. Ja, nu fortsätter vi i videon. Så jag tänker att jag sätter på mig första plagget nu. Så där, nu har jag på mig första plagget och jag glömde säga det, men alla plagg är länkade i beskrivningen och även Chiquelles hemsida. Så det är bara att kolla i beskrivningen om det är någonting ni är intresserade av. Så det här är första plagget. Det är en t-shirt ifrån Chiquelle. Den är i storlek extra small. Den är i ribbat material. Och jag var lite osäker så här, kan extra small vara för litet? Men den är så jäkla stretchig. Alltså kolla. Jättefin tycker jag. Här så har den lite så att den är, vad ska man säga, upprullad. Ni ser hur det är. Det är precis likadant här nere. Och så är den sån här urringning ni ser. Och jag älskar ju ribbade material, jag tycker de sitter så himla fint på kroppen och är så himla bekväma. Jag matchar den här med en kjol som är från Big Bock som jag tycker är jättefin. Jag skulle vilja dra in den här lite bara, men så här skulle jag typ matcha den här. Eftersom att det är en vanlig basic t-shirt så kan man ha den här, alltså du kan ha den här till vad som helst. Jeans, leggings, shorts, alltså vad som helst. För att den är så himla bra att ha. Så den här behöver man i livet. Älskar just den här designen på t-shirtar. Alltså det finns basic t-shirtar och så finns det basic t-shirtar. Och det här är verkligen en sån som ändå känns lyxig. Men ändå är basic. Jag har även fått hem den här grön så jag tänker att jag sätter på mig den. Det här andra plagget jag har fått hem och det är precis likadant som den första. Bara att den är grön. Färgen älskar jag. Jag älskar grönt. Det är min absolut favoritfärg. Den är verkligen militärgrön. På ett snyggt sätt. Det finns ju olika typer av gröna. Men det här är verkligen en snygg grön färg. Den här är också i storlek extra smål. Och jag matchar den här med en lång kjol. Kort här och längre där. Och det här är ju precis som med den svarta. Att du kan ju matcha den här i princip hur du vill. För att den är så pass basic. Och för övrigt så älskar jag den här gröna färgen till blont hår. Det är så himla fin. Så jag känner verkligen att båda de här två t-shirtarna kommer jag använda jättemycket. Den här kan du också ha till leggings, du kan ha den till jeans, du kan ju ha den till kjol, till cykelbyxor. Allt vad du vill.
Och nu ska jag ta på mig det tredje plagget. Hur svart du facetimer mig? Är det jag som ringer dig på facetime då? Jag ringer dig på facetime! Jag ringer dig tydligen på facetime. Så. Det tredje plagget jag har fått hem är en jättesnygg tröja. Långärmad, ribbad vit. Jag har den i storlek extra small, precis som i de andra plaggen. Och den är ribbad och sitter så fint på kroppen. Den sitter verkligen jättefint på kroppen. I vår trappuppgång. Jag har jättesvårt att hitta tröjor som är tajta över bysten, samtidigt tajta här under och tajta längs vägen. Det brukar ofta bli den här grejen. Vet ni vad jag menar? Men så är verkligen inte den här tröjan, utan den sitter verkligen tajt överallt. På ett skönt sätt. Alltså ribbat material är ofta väldigt stretchigt. Och det gillar jag, alltså ni ser ju. Så den här är skitskön. Och det här är så fint med den här sömmen som är här i mitten. Jag tycker att det ger en väldigt fin silhuett. Och den gör så att en basic t-shirt blir lite mer annorlunda. Sen gillar jag även urringningen, för att det är en väldigt smickrande urringning utan att det blir så här wow, alltså väldigt grov urringning. Jag tycker den är väldigt så här classy och det blir väldigt fin klyfta i den. Jag har bara en vit SPH under för jag tyckte det passade bäst. Jag skulle styla den här med ett par jeansshorts. De här är alldeles för små för mig. Alltså röven sticker typ totalt ut. Men bara för att ni ska få en liksom bild i huvudet hur jag tycker att det är snyggt att ha den här. Alltså det här är en vanlig basic vit tröja, så du kan ju ha den till vad som helst. Jeans, leggings, shorts, kjol, alltså whatever. Den kommer passa oavsett. Men det är så här jag skulle matcha den, tror jag, här i sommar. Då är det så här, det är ändå lite kallt eftersom att man har barbent. Men den här gör ändå lite varmt typ. Tycker den är jättenice, och det här är ju också nice att den är så lång i armarna. Det är riktigt nice, det gillar jag. Det fjärde och sista plagget jag har fått hem är ett par byxor. Det är ett par sammets mjukisbyxor. Jag ska ta ner det lite så att ni kan se lite bättre. Så här ser de byxorna ut. Det är som glitter här på sidan, som två stripes med glitter. Och så ser ni materialet är sammet. Jag vet inte om ni kan se om jag går ut i solen. Hur sköna som helst, de har knyt här. Jag har dem i storlek small. Och så är de långa till fötterna. Sen som ni ser här nere så är det som, alltså det är en annorlunda vikning och jag tycker det är skitsnyggt. Alltså det ser typ ut som att man har klippt av byxan och så är de typ vikta. Ni ser hur det ser ut, tror jag. De här kan du ju styla lite hur du vill, men jag tänker bara en vit, ett vitt linne så här, så kan du lugnt gå ut med dem. Annars kan du bara ha dem som mjukisar hemma liksom. Tycker de var skitfina. Och jag gillar att man kan dra åt dem här. Och att det liksom är som en mudd här. Snyggt. Men det var faktiskt alla plaggen från Chiquelle som jag tänkte visa upp. Och jag är så himla nöjd. Glöm inte att kolla i beskrivningen om det är någonting ni vill ha. Då kan ni bara klicka på länkarna där så kommer ni direkt till plaggen. Som sagt så är jag jättenöjd. Och tusen tack Chiquelle för det här samarbetet. Nu så ska jag bara klä av mig. För jag är jättevarm. Alltså jag är verkligen jättevarm här i veckan. Och fy fan. Jag ska klä av mig, jag ska ta och äta mat. Alltså jag är så jäkla hungrig. Jag ska äta Karvans veganska köttfärssås. Alltså den är så god. Så god. Och så ska jag dricka en energidryck. För jag har inte druckit någon energidryck idag. Så. Och så ska jag nog ta och ringa Amme. Prata lite med henne. Nu när jag tagit av lösnaglarna, då är det svinenkelt att öppna den här, ser ni? Jag behöver inte ens tänka. Viktig sak att berätta. Och den här videon är faktiskt i samarbete med JFR.
Och det där är en extra säng. Det är därför jag står där. Nej, ser det inte ut som en extra säng, va? Jag håller på att välja vad jag ska ha på mig imorgon. För jag ska faktiskt till Stockholm imorgon. Och jag har sån jäkla beslutsångest. Alltså jag vet att jag ska ha mina svarta cykelbyxor. För att det ska vara typ 27 grader imorgon och sol i Stockholm. Så jag känner att jag behöver någonting så att det inte klistrar emellan benen. Så att cykelbyxor är helt perfekt. Och eftersom att det ska vara varmt så vill jag inte ha liksom långbyxor. Sen var jag inne på att ha långärmad vit tröja. Antingen ha den så här eller vika upp den. Göra en liten knut. Eller så tänkte jag att jag skulle ha den här t-shirten, Power to Equality, till cykelbyxorna. Ja, det var väl det som var planen. Men jag vet inte vad jag ska ha. Så att jag kände så här, cykelbyxorna är jag i alla fall säker på. Så de kan jag med sätta på mig imorgon. Men sen får jag väl testa. Alltså man ska inte testa på morgonen, jag vet. Jag gör alltid det felet och sen så går det åt helvete. Men jag tänker att jag sminkar mig och så får jag se om jag väljer vilken av de två jag väljer. Sen ska jag ha min magväska såklart. Och så, alltså jag blev helt besatt av det här guldiga halsbandet från Monki. Så jag kommer ha det i alla fall imorgon också. Det är en struggle med kläder. Nu är klockan lite senare och lite senare, jag vet faktiskt inte ens vad den är. Men den är någonting jag håller på att ta ut diskmaskinen och ska... Jag är redo för att gå och lägga mig. Vad säger du till? Hej! Hej älskling! Hej, hur mår du? Är du gullig? Är du gullig? Ja, det är det. Jag ska nu ta och måla mina naglar. Men nu ska jag bara måla naglarna och typ ta lite te och sen ska jag gå och lägga mig. För imorgon ska jag upp tidigt. Vi åker 7:10. Jag åker bara över dagen. Jag tänkte avsluta vloggen här och jag vill säga tusen tack för att du tittade på den här videon. Om du tyckte om den får du jättegärna ge den en tumme upp. Och ni som inte prenumererar på min kanal får jättegärna göra det. Ni får det jättebra så länge så ses vi i nästa video. Hejdå!